Runt om i världen lever 600 miljoner barn i fattigdom. Det är inte okej. Alla barn ska ha rätt till sin barndom. Du, jag, vi behöver hjälpa dem. För att de ska kunna leka. För att de ska kunna gå i skolan. För att de ska kunna gå till doktorn. För att de ska kunna följa sina drömmar. Stöd Islamic Reliefs arbete. Bli månadsgivare idag. För våra barn.